Mitt namn är Daniel Svärd och jag har glädjen att sitta idag i Anton Gehls vackra hem i Skåne. Mm. Fyllt med litteratur och japansk konst och asiatiska skulpturer. Mm. Och du är professor i religionspsykologi. Mm. Och min gamla professor en gång i tiden, även om jag inte var någon framstående elev. Du har levt ett rikt och spännande liv mellan olika kontinenter och berikad av mycket andliga upplevelser, dock mest andra människors andliga upplevelser. Vad tror du, vad föddes ditt intresse för de här djupa upplevelserna och erfarenheterna som människor? Ja, när jag väl valde att fördjupa mig i religionspsykologin så var det ju de psykologiska frågorna som kom i förgrunden. Intresset för mystik hade jag innan och sysslat en hel del med mystik i hinduism, buddhism och så. Och även i västerlandet, kristen mystik och nyplatonismen och allt det där, hur det har påverkat kristendomen och islam och judendomen också. Men när man sen byter spår till de psykologiska frågorna, då blir det liksom frågor av typen, vad är det de upplever? Alltså vad har de för upplevelser? Vad gör de för att få de här upplevelserna? Så att det blir upplevelser och beteenden som kom i förgrunden. Och i nästa steg då, vad är det för processer som gör att människor liksom ser på ett helt annat sätt på sig själva och tillvaron efter en upplevelse då tiden tycks stå stilla, men som påverkar dem så radikalt att livet inte är detsamma efteråt. Så att det är en fråga som jag har sysslat med hela tiden. Och det, de här starka religiösa upplevelserna, det har varit någonting som har varit genom människans historia. Ja. Uppenbarelser. Ja. Men studiumet av det först på senare tid. När föddes religionspsykologin som vetenskap? I slutet av 1800-talet. 1880-1890. Liksom den allmänna religionsvetenskapen och religionshistorien också har rötter till 1880-talet ungefär och framåt. Då. Och då är det mycket, det är mysticism. Det är många spännande saker där. Man är intresserad av det okulta och det andliga. På ett kanske ett annat sätt än i vårt sekulariserade samhälle idag. Ja, nu var det ju så att på den tiden fanns ett stort intresse för okkultism. Nu måste jag samtidigt poängtera att mystiken för mig inkluderar inte okkultism i första hand, utan det ligger lite mer i periferien. Men i slutet av 1800-talet så hade vi teosofiska rörelsen som uppstod 1885 tror jag, med den här Helena Petrovna Blavatsky som skrev The Secret Doctrine, alltså i 6 volymer då, på, enligt uppgift på 14 dagar. Mm. Så att det fanns ju ett stort intresse i slutet av 1800-talet. Och du har mött de enklaste människorna på den indiska landsbygden och andra människor som Dalai Lama till exempel flera gånger. Mm. Hur var mötet med honom? Ja, det var väl som man brukar se honom. Han är ju väldigt lätt att umgås med och även kroppskontakt. Han kom fram och tog min hand och sen tog det någon som tog en bild och sådär. Men på ett lite mer ytligt plan kan man prata med honom. Alltså, jag tror inte han går in på att svara på djupare andliga frågor. Du försökte? Jag försökte, ja. Men han avstod att... Han avböjde att gå in på det, ja just det. Hur kommer det sig tror du? För att flera säger samma sak, Stina Dabrowski och andra som har mött honom. Mm. Är det att han värnar det inre rummet? Det är väl en aspekt, va? Och den andra är då att han ser sig som en ledare för det tibetanska folket som befinner sig i exil, många av dem. Även de som inte är i exil och ser det som sin främsta uppgift att vara ledare. Men nu har han väl på senare år också bytt roll så att säga. Att förut var han mer en världslig ledare, en politisk ledare, men nu har han bara skiftat och sagt att jag är en andlig ledare för dem också. Mm. Men han går nog inte in så mycket på de här personliga frågorna. Du växer själv upp som katolik i Nederländerna. Ja. Men på söndagarna från tonåren hoppar du istället över och blir judomästare. Tränar 5 gånger i veckan. Ja, just det. Du får svart bälte som 16-åring. Ja. Och nu besitter du 7:e dagen. Så att jag har ingen chans mot dig.
sjunde dagen mot gammal boxare, då vinner sjunde dagen. Men du berättade för mig om den mjuka vägen. Ja, just det. Den mjuka vägen framåt. Och det är judons väg kanske. Ja, judons väg. Alltså tanken är ju att man inte ska möta kraft med kraft, utan kraft med teknik. Mm. Så att om någon knuffar dig så skulle det vara rätt meningslöst att knuffa tillbaka. Därför att då är det den starkaste som vinner. Mm. Om någon drar i dig, drar inte tillbaka, för då står ni och sliter i varandra. Så om någon drar i dig så knuffar du. Ja. Om någon knuffar dig så drar du. Och behåller din balans, vänder dig om och kanske kan fälla den andra. Vad var det som du har lagt ner en stor del av ditt liv liksom i juden. Vad var det som fångade dig från början? Ja, det är svårt att komma ihåg nu. Alltså, jag var ju 13 år. Jag vet att det var någon. Jag jobbade extra på en marknad och hjälpte en säljare att fylla bilen med tyger som han sålde där. Och han hade grönbent i judo och han tyckte att det skulle vara någonting för mig. Mm. Och när jag berättade hemma så sa min mamma, ja, det är ganska motvilligt då, att det är kampsport och sådär. Och det finns ingen katolsk judoklubb heller, va? Och sen talade jag om att det finns det visst det. Och då fick jag då börja träna. Ah. Och sen träffade du en japansk mästare i Londonbo. Ja, just det. Alltså en av de japaner som har spritt judon i Europa från 20-talet framåt. Han var lärare till min lärare och jag hade förmånen att träffa honom när jag själv var 16 år och nyblivet svartbälte. Och intresserad av att styrketräna. Mm. Och han gjorde ett outplånligt intryck på mig, därför att han sa att hemligheten är just lillfingrar och lilltår. Mm. Alltså de små rörelserna. Mm. Och jag gjorde motstånd mot honom och han gjorde någonting så att tyngdlagen liksom momentant upphörde ett ögonblick. Och jag bara låg där och jag visste inte vad som hade hänt och han bara skrattade. Ja. Det finns mycket andlighet också inom juden, eller vad ska man säga, mycket zenbuddhism. Du ser en del zenbuddhism i alla fall, ja. Till skillnad från dina svenska landslagsbröder kanske. Ja, just det. Jag är mån om att lyfta fram det zenbuddhistiska arvet, va? Och i den meningen att judo som övning, som teknik, är ett sätt att en väg för att komma in i ett sinnestillstånd då allting fungerar, så att säga. Mm. Och det speglar ett gammalt talesätt i det gamla Kina, där judon också har ideologiska rötter, i daoismen. Där det står i en text att den vise handlar icke och lämnar inte ett ogjort. Nej. Och den är sprungen ur jujutsun. Och växer fram i slutet av 1800-talet. Stämmer. Ja. Och består av tre delar. Det är katan. Ja. Och det är själva tävlingen, improvisationen. Just det. Det är tre. Just det. Kata är ju förutbestämda former. Mm. Kata betyder också form. Och då gör man ett visst antal tekniker i en viss ordning. Och sen de fria övningarna, så kallas randori. Då gör man vad som faller en in, ungefär som en musiker som improviserar. Och shiai är tävlingar då man testar sin teknik under maximal stress. Mm. Och som ung så ber du dig till Sverige. Du knackar på dörren i Göteborg. Mm. Och får ett rum öppnat för dig, för din kompis samman till hemma. Ja, just det. Hans just mamma. Just det, och då var jag 18 år och hade inte förberett resan heller. Men sen träffade jag honom så småningom och gick med i en judoklubb där i Göteborg och blev bjuden till ett läger utanför Göteborg, i Hindås, minns jag. Och då märkte de att jag var vältränad. Det finns ju ett talesätt, va? I landet av de blinda är den med en ögat kung. Ja. Så jag var ju vältränad då och judon var inte så utvecklat i Sverige, så att jag fick en inbjudan till Helsingborg att bli instruktör där. Ja. Den tog jag. Och sen så är det en artikel i Allers som får upp ditt spirituella intresse. Ja, just det. Ja, det kan man säga. För jag
liksom, allting var så pass nytt när jag kom till Sverige som 18-åring, så att det var, jag jobbade på fabriker och sådär. Men sen kom nyfikenheten tillbaka och jag hade tidigare ett intresse för astronomi. Så när jag läste en artikel i Allers om liv på andra planeter och utomjordiska varelser, så lockade det ett intresse. Mm. Och ledde sig småningom till att när jag köpte en bok om flygande tefat, så låg det en pamflett där att vi har mycket att göra till jul, så att om ni vill komma och hjälpa till så ideellt så går det utmärkt. Ja. Då anmälde jag mig som frivillig. Det är ett bra sätt som bokförläggare då, att rekrytera folk. Ja, frivilliga arbetare. Ja, det är inte bara religiösa ställen som kan få det, utan... Nej, just det. Och där föds ett livslångt intresse för det som ligger bortom oss själva. Ja, ett livslångt intresse för, ska man säga, religion. Eller inom oss själva. Ja, just det. Just både det. Och. Ja. Och din före detta fru, tibetolog. Mm. Men du har inte varit i Tibet, men flera gånger i Nepal. Ja. I kloster där. Ja. Hur är det att bo i kloster i Nepal? Ja, det var, alltså, i Nepal var det mest besök. I norra Indien, i Chandigarh-provinsen där bodde jag verkligen veckovis då, och under mycket enkla förhållanden då. Och det var ju även på vintern, och det är kallt i norra Indien på vintern. Och det var också en... många starka upplevelser, inte minst alltså att träffa lärarna där som kunde bra engelska, och abbotten som hade en kombination av humor och allvar som jag tyckte var fascinerande. Ja. Så att visst, alltså, allt det där har varit väldigt lärorikt, kan man säga. Det är mycket ex-tibetaner. Ja, det är det. Alltså, de flydde ju. Jag vet att huvudläraren flydde, jag tror 59, och han berättade sin story, och det var mycket dramatik. Han bröt benet och så. Han var tvungen ändå att fortsätta för att kineserna var efter honom. Så att sen dess har han en skada på benet som märks när man ser honom gå. Mm. Och själv så började du beta av de teologiska kurserna, religionshistoria... Mm. 3 terminer religionspsykologi. Mm. Och det här mynnar ut i att du doktorerar. Mm. Ja, just det. Om en skomakare. Ja. Du lägger ner 4, 5, 6 år av ditt liv på en skomakare från Helsingborg. Ja. Just det. Berätta om den här mannen. Ja, han var ju... han bedömdes senare vara en person som hör till de mest betydande mystikerna i svensk fromhetsliv. Det var Martin Lönnebo, pensionerad biskop, som hade skrivit om honom och skrev i en kommentar att jag har använt alltså ett par hundra brev, och jag är säker på att det finns fler. Och då bestämde jag mig för att jag skulle hitta de breven. Ja. Och jag hittade så småningom 4 000 till 5 000 brevsidor till, alltså. Ja. Du liksom blir privatdetektiv i andligheter. Ja, det kan man säga. Det var ju väldigt spännande att försöka spåra breven. Ibland var det väldigt enkelt, ibland fick man chatta, ibland fick man övertala och sådär. Men alla är nu samlade och finns på Sigtiga stiftelsen, där Hjalmar Ekström har ett eget rum med bibliotek, skrivbord och sådana saker. Ja. Och det här är man, han växer upp som skomaker i Helsingborg och blir senare diakon. Ja, han blev diakon därför att han hade väldigt starka andliga upplevelser i tonåren. Mm. Men eftersom han var äldst av 8 barn så kunde han inte lämna familjen. Han fick bidra till familjeförsörjningen. Så han jobbade hos pappa i skomakarverkstaden. Pratade mycket med pappa, de diskuterade väldigt mycket med livsåskådningar och så. Men när syskonen blev så pass stora så att han kunde komma därifrån, så sökte han till Stora Sköndal i Stockholm, där det fanns då en diakonutbildning. Och hela profileringen av diakonuppgiften talade till honom att jobba för de fattiga utslagna i samhället och så. Och särskilt då ungdomsrörelsen som han var intresserad av. Mm. Så han sökte in där, kom in och gick där 4 år, och sen kom han ut på fältet, som man säger, och jobbade som diakon. Trivdes inte, det stämde inte med förväntningarna. Hamnade i en kris, lämnade
tvingades tillbaka och sen hoppade han av och tillbaka till skomärkarlisten. Och han blir vandrare, nästan som en tidig munk. Han får en dotter, han har en fru. Just det. Som lever på svältgränsen, men han vandrar omkring Örebro-trakten. Ja, och förkunnade en mycket enkel och typ radikal kristendom. Att man skulle gå tillbaka till Jesu enkla lära, som det står i Bergspredikan och så. Mm. Och någon av hans kollegor, han predikade att det behöver inte finnas någon tiggare, utan om alla bara tar in varsin person i hemmet så är tiggarna borta liksom. Just det. Det var ett ganska radikalt budskap. Ja. Ja. Men han kom i konflikt med kyrkan. Ja, det gjorde han, och han tyckte inte att kyrkan levde upp till egentligen vad som var poängen med den. Alltså om man går tillbaka till urkyrkan och så. Och prästerskap fanns ju inte från början, och inga diakoner heller. Mm. Och den kritiken ledde till att föreståndaren på Stora Sköndal tyckte att om broder Ekström håller fast vid detta så måste han ta konsekvenserna och hoppa av. Ja. Och han begär livslångt tjänstledighet. Ja, det gjorde han sen, och skriver att jag kommer att sysselsätta mig med skomakeriverksamhet i Helsingborg. Ja. Och då var han 30 tillbaka. År. Ja. Tillbaka till skomakare nästan. Ja. Han har gått hela varvet runt. Ja. Och sen blir han vandrare här i Skåne. Nej, han blev ganska bofast där i det här lilla huset på Sandviksgatan i Helsingborg. Men han vandrade runt lite i Örkeljunga. Ja, han tog en semester så där, efter de här 4 åren av utbildning, av 4 åren av disharmoni när han var ute på fältet. Så tog han en semester och fick en syn- och hörselförnimmelse som betyder mycket för honom. Han såg ett flammande kors, han hörde en röst som sa: hädan efter blir vägen väglös. Mm. Och det här är någonting som du går in på djupet. En människa som du studerar. Lär du känna någonting om dig själv i synen av de andra? Ja, när man håller på med religion och livsåskådningar så finns det ju alltid en personlig dimension. Att man kan både vara den som bearbetar och analyserar, men också den som tar till sig. Man kan jämföra med en musiker eller en musikvetare. En musikvetare kan både sätta sig in i verk av Chopin eller Mozart och sådär, rent historiskt, och hitta nya kanske data. Men man kan också avnjuta ett stycke av Mozart. Ja. Och på liknande sätt kan jag liksom delta i en ritual bland kanske muslimska mystiker i Istanbul som jag har gjort. Delta i deras danser och deras cirklande och upprepande Guds namn. Men när jag kommer hem så kan jag sitta med ett stoppdjur och fråga: hur många gånger säger de alla i minuten? Mm. Vad händer i kroppen när man säger alla 112 gånger i minuten? Mm. Och så det, man kan både gå in i och ställa sig utanför. Och efter den här skomakaren så vandrar du vidare till en konstnärinna. Just det. En Göteborgskolorist kan man nästan kalla just henne. Just det. Ja, koloristisk var hon i hög grad. Och hon berättade för studenter som skrev en uppsats om gudsupplevelser och skapandet att hon hade omvälvande andliga upplevelser, men hon ville inte berätta om dem. Och då såg jag det som en utmaning, så jag tog kontakt med henne och vi träffades och vi jobbade tillsammans under 67 år. Och sen skrev jag en bok om det som heter Skapande mystik, alltså hur hennes inre upplevelse kommer till uttryck i hennes yttre konstnärliga arbete. Mm. Och du träffar hennes man, du träffar hennes barn, men de har inte riktigt tagit del av de förnimmelser som hon haft. Nej, inte berättat. Nej, inte riktigt. Va? Och det är inte så ovanligt att de där starka, omvälvande upplevelserna håller man ofta för sig själv. Man vill inte riskera någonting att förmedla dem. Är det att bli dömd eller att man vördar dem så mycket att man inte vill liksom sätta dem ut i ljuset? Ja, det är både det att man inte vill göra sig själv märkvärdig, så att säga, men också för att man inte vill riskera att betraktas som konstig eller överspänd eller någonting. Mm. Det kunde hända att någon som gick till en präst och sa att nu har jag sett Jesus, så säger prästen att du ska få ett namn och ett telefonnummer av mig och ring till honom. Men så säger personen: vem är han då? Och till slut visar sig att han är psykiater. Ja. Och det ville de ju inte höra. Nej. Det viktigaste som har hänt
Är jag sjuk? Nej, de är inte sjuka. Mm. Och det är mycket konstnärer som har starka andliga upplevelser. Man läser konsthistoria och sådär. Ja, det finns ju många konstnärer som har det. Visst, som har en andlig dimension. Helmut Klint till exempel, 1900-talet. Kommer tillbaka till England. William Blake var ju en stor konstnär men också poet. Mm. Också en, ska man säga, en favoriserad person i denna konstnärsliv. Vad gäller Tengberg heter hon. Så att hon gillade verkligen William Blake. Mm. Och andlighet och religion är ett motiv tillbaka genom hela konsthistorien. Ja, kan man säga. Alltså det finns ju religiösa motiv i konsthistorien, alltså i mängder. Ja, ja, absolut. Och sen så går du ut på djupet bland svenskarna. Du sätter in en annons. Den här gången läser du inte artikel utan blir aktör i tidningen. Ja. Och söker efter människor som har haft andliga upplevelser. Just det, just det. Och samlar på dig 100 människor. Ja, jag fick många svar på annonsen och cirka 100 av dem stannade kvar och gick med på att det här jobbet skulle ta 2 till 3 år att genomföra. Och du ber om 4-6 sidor om att de får några månader på sig, men du får snabba svar. Ja, just det. Jag får väldigt snabba svar. De ville verkligen berätta om sina upplevelser, vilket tyder på att det fanns ett uppdämt behov att bli tagen på allvar, att någon lyssnar på dem. Du blir nästan en andlig terapeut. Brevledes. Alltså någon terapeutisk funktion tror jag att det hade för dem att bli tagen på allvar och att kunna berätta fritt om det. Visst, det tror jag. Det var inte mitt syfte, men det blev en sidoeffekt. Så. Och en del ytterst starka. Du berättar om en man som kliver upp på en bro. Ja, just det, för att han tyckte att livet saknade mening och att han hade missbrukat droger och läkare hade sagt att fortsätter du så här så har du 2 månader kvar att leva. Och då bestämde han för att ta sitt liv, klättra upp för den där Älvsborgsbron. Bilar stannar och folk skriker åt honom, de kallar på polis. Han var beredd att hoppa, men i sista ögonblicket ser han en gestalt, ett ansikte, och han hör en röst som säger: du har förstört ditt liv och så vidare, men innan du hoppar vill jag att du kommer ihåg att jag dog för dig. Mm. Mm. Och då lyckades han klättra ner och levde sedan ett välanpassat liv och gifte sig och fick 2 barn. Mm. Och det är flera sådana episoder bland de här 100 personerna. Ja, kan man säga. Starka livsomvändande ögonblick av andlighet. Just det, och där, då kommer man ju tänka på diktarens ord: kaos är granne med Gud. För att de befann sig verkligen i kaos. Och du myntar en psykologisk förklaringsmodell till en del av det. Ja, just det. Det var ju ett huvudsyfte med projektet att försöka komma med en psykologisk teori för de här religiösa syn- och hörselförnimmelser då. Mm. Och jag la ju märke till genom att hela tiden liksom sy trådar på tvären. Alltså, först alltså rekonstruera deras livsberättelser. Det tar ju en rätt lång tid. Och sen, vad har de här berättelserna gemensamt? Och det mest iögonfallande var just att de befann sig i en krissituation. Mm. Och samtidigt att själva upplevelsen löste krisen. Mm. Så det var min uppgift att försöka förstå det på ett psykologiskt relevant sätt. Och det är nästan en slags andlig antroposofi liksom, att studera människor och kulturer på det sättet som du har gjort. Ja, det är ju, men jag håller mig helt och hållet till de psykologiska eller psykokulturella ramarna, så att säga. Varför jag går aldrig in utan ställning om de är sanna i någon yttersta mening. Nej. Utan det räckte för mig att de är sanna för de människor som säger sig ha dem. Ja. Och sen kliver du in i den lilla döden. Ja, den mystika döden, just det. Det var ett begrepp som jag stötte på i världens religioner. Att tanken alltså att jaget måste dö och födas på nytt. Eller som man säger, you must die before you die. Mm.
alltså att dö före döden. Och Hjalmar Ekström, som jag skrev min avhandling om, talar om det en rad gånger. Och de mystiker som han läste talar också om det. Och sen visar det sig att i alla stora mystika traditioner talar man om att jaget måste dö. Så det såg jag som en uppgift att försöka undersöka. Jag fick ett anslag som räckte till 3,5 år. Och jobbade på heltid med det begreppet. Och närbesläktade frågor. Mm. Att säger man att jaget måste dö, då får man fråga sig, vad är då jaget för någonting? Mm. Hur definierar du jaget? Mm. Hur definierar du jaget? Jag behövde inte göra det, utan jag behöver bara ta del av hur de som jag studerar definierar jaget. Ja. Och om man då går till islam så säger de att jaget eller personligheten har 3 komponenter. Nafs, som är själen, kalb, som är ett andligt hjärta, och ro, som är anden. Liknande kan man hitta i kristendom med kropp, själ och ande, eller i judendomen med nefesh, ruach, neshama. Så det är liknande föreställningar. Det är alltså en psykologi som är inbyggd i deras traditioner, som är intressant att titta på i sig. Va? Och därifrån så börjar jag göra studieresor. Det blir mystiken i Asien, ja, som blir huvudspåret. Just det. Du reser till Indien, ja, på upptäcktsfärd. Du är med om en begravning av en 6-barnsmamma. Ja. En 35-årig man som hon lämnar efter sig. Ja, just det. Just det. Berätta om det här. Ja, det var viktigt för mig när jag började undervisa i Lund att, och hade en kurs som handlade om hinduism och buddhism. Och det störde mig att jag själv aldrig har varit i Indien, så att jag tänkte att jag kan inte vara en fullgod lärare om jag inte har varit där. Mm. Så att jag åkte dit och det blev inte en resa, det blev 3-4 resor på raken nästan. Alltså. Och då ville jag ju satsa på någonting, så att jag liksom gör en punktstudie av någonting. Och då valde jag först att studera en begravningsritual, därför att det handlar om religiositet i vardagen, alltså som alla är med om. Och då lärde jag mig att det kunde ta upp till 10 dagar att gå igenom olika ritualer i den by där man levde sitt liv. Och olika begravningspräster och specialister som hjälpte till att se till att den avlidna själen kommer till ro. Mm. Och man relaterar till döden på ett annat sätt i Indien. Ja, det gör man. Alltså, döden är ju inte slutet, utan det är en övergång till en annan och lika ordnad värld som denna värld. Mm. Och därför måste man se till att denna övergång går rätt till. Och där är ofta, man bränner kroppen. Man åker ut på Ganges till exempel. Ja, just det. Man kremerar i Ganges och askan sprids sen i floden. Ja. Mm. Samhället i Indien, det är diametralt skilt från här i Sverige. Och du har lite hatkärlek till Indien. Ja, det finns ju, ja, det är ett stort, 1,2 miljarder människor och alla dessa språk och lokala förhållanden. Att, det är ju väldigt sammansatt, ja, och man kan ju inte älska allt i ett sådant land. Va? Det finns ju väldigt djupbärande filosofiska riktningar och så, men det finns ju också sådant som man inte verkligen inte tycker om och verkligen avskyr. Avskyr är verkligen det rätta ordet. Och hinduismen, det är många gudar, det är lokala gudar. Samtidigt så finns det en större övergripande statshinduism som säger att alla vägar leder mot sanningen liksom. Ja, det finns en tradition i hinduismen och därför förknippar man ofta hinduismen med en viss tolerans, åtminstone på läroplanet. Det vill säga att man tänker sig att olika religioner är olika vägar upp till samma topp, bergstopp. Mm. Och det bäddar ju för tolerans, men det betyder inte att hinduer är toleranta på alla områden, utan det gäller man får tro vad man vill, men man får inte göra som man vill. Mm. Det är en skillnad. Mm. Så att på det praktiska planet måste man hålla sig till traditionens ritualer. Och ditt favoritland är Bhutan.
Dit du ja, skulle flytta om du fick en one-way ticket. Ja, just det. Jo, Bhutan är ett land som jag gärna återvänder till. Berätta om Bhutan. De har BNP lycka ja, där. Ja, just det. Just det. Brutto National Happiness, just det. Ja, det är ett homogent folk. De är väldigt stolta över sin kultur och försöker bevara sin kultur. Vilket gör att de inte vill ha hur mycket turism som helst. För att om turismen dominerar så får vi typ Bali och så. Mm. Utan de vill därför, till en början kvoterade man antalet turister. Men nu när man har gått in i en demokratiseringsprocess och kungen har abdikerat så vill man släppa in fler turister därför att det ger ju pengar till samhället. Och då kan man ju fråga sig, vad händer då med deras starka kulturella identitet när de släpper in allt fler västerlänningar? Och de har internet och de har mobiltelefoner. Mm. Rimligen kommer de också att bli påverkade av västerländska värderingar. Men de försöker i det längsta stå emot och behålla sin stolta kulturella identitet. Och hur är, om man tänker vi sekulariserade Europa här, relativt Indien, Bhutan och andra länder i Asien. Mm. Vad ser du för skillnader och likheter mellan människor? Den avgörande skillnaden är att religionen i många asiatiska länder är så att säga impregnerad i vardagen. Och påverkar i alla möjliga livssituationer. Det är synlig hela tiden. Jag var i Burma nu senast, eller Myanmar som man säger själv. Och då ser man hur den folkliga religiositeten verkligen är synlig på många ställen. Mm. Så det är en stor skillnad. De har inte gått igenom en sekulariseringsprocess på samma sätt som västerländska länder har gjort. Är de lyckligare där? Eller är vi lyckligare här? Det har jag svårt för att uttala mig om i vilken mån de är lyckliga när man besöker ett land par tre veckor och träffar kanske vissa utvalda människor bara. Nej, det är svårt att säga. Hur kommer de in på djupet då? Hur kan man kliva in i den indiska landsbygden och följa människor i realtid som du har gjort? Ja, som gästande besökare är det alltid svårt att komma de in på livet. Och det finns ju olika grader av närhet, va? Man kan ju åka till Indien och beställa en lyxresa som en resebyrå arrangerar. Och airconditioned buss mellan de olika städerna och ser ingenting av landsbygden. Men man kan också göra som jag gjorde i början, att man försöker bo hos människor. Paying guests så att säga. Och försöka vara med på platser där det händer. Och i och med att man bor hos betalande gäst så kan man också prata med dem om hur deras vardag ser ut. Mm. Så det är en annan nivå. Mm. Och ett annat land som du håller kärt, mycket av din konst här i hemmet, det är Japan. Ja, just det. Vackert. Kyotos tempel och Nektergals golv. Ja. Berätta om det här landet. Ja, det var naturligt för mig att anknyta till Japan genom min judoerfarenhet och kopplingen till den japanska zen-buddhismen då. Så att sen när jag började läsa religionshistoria blev zen-buddhism ett favoriserat område också. Och sen när jag väl reste dit så försökte jag liksom lägga märke till hur zen-buddhismen har påverkat judosporten också då, va? Och kultur överhuvudtaget. Mm. Och det märker man ju att zen-buddhismen har ju genomsyrat japansk kultur. Men zen-buddhismen betonar spontanitet och omedelbarhet medan japansk kultur när det gäller det sociala livet betonar sociala regler och sådär och konventioner. Så denna kombination av å ena sidan frihet och spontanitet och social bundenhet tyckte jag var intressant bara det. Mm. Och de har också de har buddhism i Japan, men de har också att de tror på andlighet mycket i naturen. Ja, det gör de. Daoism? Nej, Daoism i Kina, men Shintoism. Shinto.
Och de tror ju på att det finns andar i tillvaron, kami. Jag vet inte om du kan ha sett de här portarna som man ser ofta på en vacker naturscen. För att visa att här är en port in till en värld där det finns, som är besjälad så att säga. Alltså, så det innebär samtidigt en viss respekt för naturen då. Och det här blandas samman i Japan? Ja, de har inga problem med att vara shintoister och buddhister samtidigt. Och eventuellt också kristen om det skulle vara så att man träffar en man eller kvinna som är bekännande kristen. Så har man inga problem med att, så att säga, integrera den dimensionen också. Men pragmatiska? Ja, det är de väl, det tycker jag. Är det svårt att komma in i det japanska samhället? Är det språkbarriärer? Och... Språkbarriärer är det ju. Och det finns ju, men jag tycker nog att intrycket är att de är väldigt vänliga och samarbetsvilliga och försöker förstå. Så att jag tycker kontakten med japanerna har inte varit svår, tycker jag inte. Kina? Det har varit ett uppdämt anläggat under lång tid nu, under enpartistat så att säga. Ja. Hur, det finns en del, men det finns mycket gamla andliga strömmar liksom, och det tusenåriga riket. Berätta lite om kinesiska andliga livet. Ja, det är också spännande. Jag har inte själv besökt Kina än i alla fall, men jag har varit fascinerad av en av de äldsta religiösa strömningarna där som kallas för daoismen då, som går tillbaka 2500 år tillbaka i tiden då, ungefär samtidigt som buddhismen uppstod ungefär, va? Och sen finns det konfucianismen som är mycket mer, ska jag säga, en social ingenjörskonst som reglerar mellanmänskliga relationer. Daoismen har alltid varit fascinerande för mig, tycker jag. Och vad är signifikativt för den? Ja, den ligger ju bakom en gren av kinesisk buddhism som kallas för Chan, som i sin tur ligger bakom Zen. Och det är återigen den här, ett naturligt sätt att förhålla sig till tillvaron som innebär spontanitet och naturlighet och inga konstlade dogmatiska formuleringar utan enkelhet och direkthet kan man säga. Och Buddha och framåt, där var mycket andliga upplevelser. Upplysning. Ja, just det. Enligt legenden uppnådde Buddha upplysning efter att ha suttit under, man säger då, upplysningens träd. Och, ja, just det. Så att den här andliga upplevelsen som, och mysticismen som du har studerat, den återfinns generation efter generation efter generation bakåt så att säga. Ja, just det. Och även de många som religionsstiftare vittnar om den typen av upplevelser också. Mohammed hade ju också en uppenbarelse till exempel. Och du har skrivit ett 20-tal böcker, de två första var om judo. Ja, stämmer det. Ja. Berätta om några av dina böcker. Ja, judoböckerna skrev jag därför att det fanns inte så mycket då på svenska. Vi hade ju Svenska judoförbundet, vi ville ha en utbildning så att det behövdes ju någon slags program, någon slags pedagogisk metod. Och då åkte jag på konferenser och tog del av nya intryck och försökte förmedla det i en bok. Men sen har ju skrivandet, det är en del av jobbet kan man säga. Man forskar i någonting, man ställer frågor, man samlar ett material och sen sammanställer man det. Och, med tiden har det blivit ett 20-tal böcker. Ja. Det är förlag som har kontaktat dig och efterfrågat böcker om religionsmysticism och så här. Ja, ibland har förlaget tagit kontakt med mig och frågat om jag kan skriva någonting. Ibland så har jag själv kontaktat förlag och erbjudit böcker och det har som regel inte varit något större problem att få ut dem så att säga. Vilken är boken du skulle vilja skriva då? Vilken ligger i framtiden? Ja, det jag har börjat på lite grann, det är ju någon slags religionspsykologiskt testament kan man säga, när jag har varit med i över 40 år här nu. Att om man liksom från början ställde frågan hur är det möjligt att högutbildade intelligenta människor samtidigt kan tro på alla dessa berättelser om jungfrufödsel och så vidare. Och det finns nu
bättre svar på den frågan än vad som fanns när jag började. Så att jag jobbar lite med ett projekt som går ut på vad händer med en religionsvetares livsåskådning när man studerar religion under så många år? Förändras den egna livssynen på vägen så att säga? Mm. Och det har jag varit lite upptagen av och försöker återge då. Men du har själv förnimmelsen eller upplevelsen eller tron på en andlig dimension? Någonting större? Ja, man kan säga att jag är inte materialist. Alltså jag kan inte försvara hållningarna till vad de bara består av materia. Sånt som man kan iaktta med hjälp av sina sinnen och sina förlängda sinnen. Genom olika verktyg, instrument och så vidare. Utan jag tror på att det finns även en icke-materiell dimension i tillvaron. Men jag tror inte att det är bra att ta in Gud i den här diskussionen. Därför att det begreppet är så belastat av tradition. Att det finns andra som talar om tillvarons grund eller... vad ska man säga, medvetandet som en grund i tillvaron och så. Är det några människor, du har läst om otroligt mycket människor, du har skrivit mycket böcker. Är det några andligt inspirerande människor som du kan tipsa om liksom, längs vägen som du tycker man ska ta del av? Ja, det finns ju... Alltså, färgstarka människor. Ja, det finns ju väldigt, väldigt många... Hjalmar Ekström är ju till exempel en sådan att ta del av hans liv är ju väldigt spännande. Och det finns ju andra, Simone Weil till exempel, som också är översatt till svenska. Vem var det? Hon var ju en kvinnlig mystiker som också var judinna och ja, hamnade i nazisternas händer så småningom. Men det finns många, många förebilder, alltså oerhört många. Mm. Ja. Och du läser mycket annan litteratur också? Ja, det är mycket psykologi också. Ja, du läser nu om hur intelligenta människor står emot vetenskapliga... Ja, just det. Att... det finns mycket forskning idag inom kognitionsvetenskap som entydigt säger att ni tror att ni är förnuftiga varelser, men ni är allt annat än förnuftiga varelser. De flesta beslut vi fattar är omedvetna. Och när vi generaliserar som vi ofta gör och man säger att det där är islamistskiten och sådär, så begår man ett förnuftsfel så att säga. Man kan inte generalisera och dra slutsatser som är emotionella och dra alla över en kam. De slutsatserna styrs av en äldre del av hjärnan som evolutionärt sett har helt andra funktioner. Från den tiden vi var jägare och samlade och flyttade på oss, vi var tvungna att fatta snabba beslut. Ska vi umgås med den här gruppen med människor? Ska vi föröka oss med dem? Är de vänner eller fiender? Och så. Den typen av snabba beslut fattas ju fortfarande idag och gör det begripligt för oss varför Trump kan bli president, varför vi har Brexit och varför vi har en galopperande ökning av Sverigedemokrater i Sverige. Vad tror du att det innebär att vara människa då? Vad det innebär att vara människa? Ja, det första jag tänker på är att försöka utveckla sin inneboende potential. Alltså de förmågor man har och integrera dem på ett sätt så att man lever väl i den meningen att man inte skadar andra levande varelser och försöker leva ett liv i harmoni och samförstånd utan större konflikter. Mm. Och du har själv anammat den filosofin, den pacifistiska vägen. Ja, det kan man säga, den pacifistiska vägen genom judon, och jag är glad för att i högre ålder har jag aldrig varit i slagsmål med någon överhuvudtaget. Alltid lyckats undvika det. Ja, så... du berättade om bland annat när du blev befordrad till professor i Lund. Mm. Så skrev någon en stor pamflett över varför
han skulle haft jobbet istället för det. Ja, just det. Det var ett sånt överklagande som är ganska vanligt i den akademiska världen. Men det här var ju ett väldigt långt överklagande och ett personangrepp av typen att en sakkunnig sa att hans stjärna är stigande och sådär under åren. Alltså, svarar då den här förfördelade personen att ja, det är klart att man kan ju, börjar man från noll så kan man bara gå uppåt. Mm. Alltså den typen av personangrepp, va? Och jag tyckte den striden ville jag inte ta. Så när jag fick ett, när jag skulle svara på det här långa, långa brevet så svarade jag bara i en mening att jag har tagit del av din skrivelse och jag ser inget sakligt skäl att bemöta den. Kan det vara det bästa sättet att vinna en strid att aldrig utkämpa den? Ja, det tror jag. Alltså det är väldigt viktigt att fundera över vilka strider man ska ta. Det betyder alltså, det jag säger betyder inte att man alltid ska ge sig, utan man måste välja sina strider. Om jag till exempel hade gått i svarsmål så hade jag fått ett nytt svar. Då håller man på fram och tillbaka, aktion och reaktion. Utan då är det bättre att låta det rinna av sig, låta kraften gå förbi, så att säga. Som är judons idé. Följsamhet är att inte möta kraft med kraft, utan kraft med teknik. Och livet är ju kort. Och du har läst om många liv. Vad ska vi göra av det, de decennier som finns kvar? Ja, ungefär som jag sa innan, det bästa möjliga utifrån vilka potentialer, vilka möjligheter man har. Och verkligen bejaka dem och utveckla dem. Lära känna sig själv i den meningen att jag är bra på det här, men inte så bra på det här. Så det lägger jag åt sidan. Men det här är jag bra på och jag gillar det jag gör. Jag menar, jag började läsa religionshistoria för att jag var intresserad. Och sen håller man på bara. Håller på. Och sen händer någonting till slut. Man får en tjänst till slut. Mm. Så jag tror att det viktiga är att, och det är också ett japanskt talesätt, att vägen och målet är samma sak. Det viktiga är att hålla på. Just do it. Mm. Och om man är ung student idag då och vill kliva in i religionspsykologins förunderliga värld, vad kan du ge för råd? Att ställa frågor som känns relevanta för en själv och försöka hitta svar på dem och bearbeta människan som en psykologisk varelse som också påverkar hur vi utövar vår religion. Alltså det är ju samma psykologi, så att säga. Tidigare trodde man att religionspsykologi är sitt eget ämne och behöver inte, jag fick det rådet, vi behöver inte den allmänna psykologin, men det var ett dåligt råd. Utan det är samma psykologi, det är samma människor med samma förmåga och utrustning, och det gäller att försöka lära känna de förmågorna och efter bästa förmåga då förverkliga de potentialerna. Mm. Varmt tack Anton och lycka till med nuvarande skrivningar och kommande stora litterära verk. Varmt tack. Tack. Tack själv.